Vi är manuskjutet i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom. Men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Anita lät helt panikslagen på svararen, eller hur? Hon får ju aldrig panik.
Hej Anita, jag vet vad du tänker. Andreas ringer aldrig, men nu när rusen kommer så har han till slut av sig. Men ja, jag blev orolig och jag ville bara... strunt samma, jag måste gå. Peter Hammargren. Ja, det är den där sura gubben. Han bor nere vid hamnen, tror jag. Jaha, är det vid Anitas hus? Hon flyttade tillbaka hit för ett par månader sedan bara. Föräldrarna börjar bli gamla och pappan har inte riktigt varit sig själv på sistone, så... Hon brukar alltid muntra upp mig när mitt liv är piss. Typ som när jag blev dumpad. Och det var ändå när hon själv blev skilsmässa och precis hade fått diagnosen. Thank you.
Alla verkar ha en symaskin nu för tiden. Om du har lite flinka fingrar kan du förstärka dina kläder eller göra dem mer motståndskraftiga. Och du kan säkert komma på fler sätt att använda den.
gud. Hoppas verkligen Anna och barnen hann iväg innan huset brann ner. Var kan han vara nu?
Jag klarade mig. Jag är i skyddsrummet nu. Åh, herregud. Det är så hemskt. Vi kommer inte hitta dem. Eller hur? Hittade du lösenordet till datorn i skyddsrummet? Vi försöker med det då. Jag måste få veta. Thank you.
Det här är till och med värre än jag trodde. Om inte ens pansarvagnar kan knäcka dem.
Där är du ju. Skönt att du lever. Nu kollar vi den här datorn. Så Salthamns civilförsvar kontaktade alltså armén, som bad dem samla alla vid Saltvallen. Det är idrottsplatsen. Den ligger jättenära. All right. Fortsätt du. Jag har fortfarande så jäkla ont i benet. Det var tufft nog att cykla hit. Jag stannar och stöttar dig härifrån. Men vet du, vi kommer fortsätta kämpa, du och jag. Det hade Anita gjort.